Här står jag nu framför milstenen som restes 1785 utav Frans August Kronstedt, som var någonting, jag höll till på länsstyrelsen i Gävle då 1785. Nere i Långvind står den här milstenen. Och G3 som står där uppe, det betyder Gustav den tredje då, va? Och F.A.U. Kronstedt, Frans August Ulrik Kronstedt. Och man sa också att F.A.U.C. betydde, för att skoja till det, far aldrig utan konjak. Eller också, fan anamma usle Kronstedt. Jag vet inte om han var så omtyckt. Men om jag är tyst nu och så lyssnar ni, så ska ni höra att det är insekter, humlor, steklar eller bin eller vad det är för någonting som samlar ifrån kronorna, blommorna på lindarna här i den här vackra allén som är något hundratal år gammal. Okej, hoppas ljudet från insekterna gick in.